Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet snabba från början. 5 Glorious May, 6 Emilia Way. 6 Emilia Way tar hand om täten som andra. 5 Glorious May, en biten i spåren ser vi 8 Altimo. Där bakom i andra nummer 4 Jocke B. Invändigt 2 Girls Got Rhythm. Men täten har 6 Emilia Way som andra, 5 Glorious May. Det är invändigt som tredje 2 Girls Got Rhythm. Bit ner i andra ser vi 4 Jocke B. Ledande 6 Emilia Way. Hon kommer nu upp till 500 på 1.15,4. Leder här med ett drygt varv till mål som 2 i andra spår nummer 7 Cesar Bring. Diskvalificerad häst nummer 10 Diamond Sund och Svanstedt. Ytter 9 Uarda invändigt som 4 nummer 1 Koyal. Fjärde ytter 8 Altimo, femte ytter för 3 Degustation invändigt som 5 12 Another Saint. Var i sin rygg 11 Little Showgirl. Men nu har de här med 700 meter till mål. 6 Emilia Way leder upp till 1000 meters passeringen. Där varvet har vi travat på en 17,3. Via tredje då nummer 7 Cesar Bring. Vi har 5 Glorious May rygg på ledaren däremellan. 4 Jocke B. Bit ner i spåren ser vi även 9 Uarda. Men det är dryga längdens ledning för 6 Emilia Way. Där bakom 5 Glorious May. Fortsatt i spåren 7 Cesar Bring, 9 Uarda, en bit ner även 8 Altimo. Vi har dem här i utgången av slutsvängen, nu i andra 5 Glorious May. Där invändigt 6 Emilia Way, 6 Emilia Way, halva längden drygt är till utvändige 5 Glorious May som försöker att gå i närkamp. Men där invändigt har vi 6 Emilia Way.